Och det är svårare än vad jag trodde att hitta någonstans som man kunde vända. Okej, så. Jag vet inte vart du är överhuvudtaget. Nej, men försök att dra till dit vi ska. Var ska vi spara? Vänta, jag ska marka på kartan. Ratten där eller? Vänta. Ah! Jag är precis där. Men jag vet inte hur jag ska åka seriöst. Tryck på M. Kolla kartan. Vad fan är jag ens? Jag är där. Du är där. Ja, vänta då. Men for fuck's sake. Tror att du är så cool, va? Ha? Bara för att du är en walker. Ha? Du är fan utanför kartan för mig nu. Vänta, där. Utanför, va? Ja, du, det hade varit något. Jag hör en apa. Åkte du igenom en grotta, du, eller? Nej. Nej, jag lämnade bilen. Ja, vad fan då? Men för helvete. Hur är det här? Va? Hur dog? No shit. Vart är det du gick upp någonstans? Ja. Det på båtplatsen. Jag ser ingen jävla båtplats över jävla taget. Hur kan du inte se det? Det är en båt. En bild på en båt. Nej, det är min båt. Det finns fler, Johnny. Åkte inte du genom en grotta alltså, eller? Nej, det tror jag inte. Det har ingen minus av. Mm-hmm. Se, så svårt var det inte. Ja, genom en grotta, ja. Vart ser du grottan? Ja, den är snygg direkt till höger. Det är ingen grotta där. Var inte ens där jag kom ifrån. Var ska vi nu då? Rakt fram. Mm-hmm. Finns ingen bil här eller? Nej. Tänk i och gärna nyter dom. Vad fan ska jag ge någon fake drugs för? Jag skitlig fan tar livet av sig. Fan är det som låter, hör du det? Kan det vara bomben bakom oss kanske? Nej, alltså det lät inte som den. Den låter ju bara... I love surprises. And I rock the Academy and the DJ. Oh, fuck yeah! Rock and roll! Woo! Okej. Pretty awesome, isn't it? Nej, han säljer light weapons. Är det light weapons du nider eller? Ja, level 35. Ja. Ja, just det, jag ska sälja saker. Nu säljer man här. Ja, det här. Trycker på sälj.
Ja, jag såg inte den här. Måste repaira innan jag kan uppgradera. Så. Dangerous staff. Nej, fuck that. Vad fan har jag för vapen nu eller? Jaha. Min inga sak bara. Nej, det var inte en sån. Grimma hopes up for nothing. Så jag uppgraderar alla mina vapen här som jag kan ha sen jag ska få sen. Ja, ah, okej. Okay. Så om jag hittar någon sån här som jag kan lämna grejer till, ska jag lämna de vapen typ jag har nu. Fan vilken löjlig liten kniv jag har, men den gör grymt mycket skada. Stingray Tail fick man från honom. Jag vet inte vad det gör, men det lät coolt i alla fall. Nej, det finns ett uppdrag här. Måste man komma in i det här jävla huset. Ja, ah, det är Survivors här. Bug. Ah, ja. Fan. Så, vilken level är nu? 24. Och jävlar, mycket extra man fick när man kom hit. 14 000. Listen, the road to Henderson is fucked, washed away. But I cleared out the marina, and if you help me find another way into town, I'll think about helping you. Deal? There's one but a home. He's a missionary. Ja. Start. I think I can help. Ingen mer, nej. Men fan, vill du släppa in oss? Hur fan ska vi kunna göra den questen annars? Känns ju så jävla sådär. Nej, vi har det här borta. Fan, springer vi åt det här hållet? Diving knife. Det är bara. Oh, jag kan bli blunt weapon saken. Dö bara. Okej. Okay. Här var det ju riktigt många saker. Det var ingen bra durability på den jävla kniven. Är du smittad eller? Va? Är du smittad någon? Ja, jävla ogre! Jag kommer. Slå inte ihjäl den. Kommer du dra?
För att jag måste slå honom på en gång för att jag ska få i questloggen. Alltså, you fine, om man säger så. Men så jag har inte slått på honom. Vad fan kommer du upp det? Ja. Var kom du dit? Jag gick genom en dörr och ja, typ det. Wow. Ja. Tja. Var det ogre? Precis under oss. Jag aktar dig nu. Vänta, ja, det går inte det här va? Jo, det gick. Ah. Ah, nice. I just keep getting better. Oj, en till level. Jag fick en machete. Vad? Va? Ja, det ser liv i ogern. Va? Kolla om det ligger kvar vid ogre. Det tror jag inte, ifall du har tagit upp den så... Sure. Go, get the things. Nej, jag fick en... ingenting. Vänta, jag ska bara gå in hit och kolla. Vill du ha macheten eller? Nej, det är bättre, du har den. Level 28 behöver man vara för den, och jag är level 25. Jag är level 29. Fan, ska jag lägga på nu då? Rage require minst 5%. Det är väl bra. Det är inte dåligt, ja. Jag tar på den, tror jag. Ja, jag tar fan på den. Nej, lägg den ner. Kan du vänta där på mig nu, eller? Vänta? Ja, för nu kan jag, ska jag använda ett speciellt jävla fucking vapen här. LOL. What the fuck? Jag vet inte, det slog på en. Eller men jag sparkade i vägen och så drunknade den. Men de ska inte kunna drunkna på det här, tror jag. Eller när jag sparkade på den i alla fall så flög den typ, jag vet inte, bara dog. När den ramlade, vill säga. Nej, så nu tror jag när jag kör det bästa jag kan ha just nu. Hallå, är du vaken? Men Mr. Zombie, är du vaken? Nej, han sov. Ja, vad fan är det nu då? Där är det, ser det. Jag väntar på dig så drar vi och lämnar in questen sen. Japp, jag är här nu. Massor med fina saker. Nej. Många fina saker. Vad tycker du om min fina skruvdragare? Det måste jag säga. Lite skruvig. Nej. En fagg eller? Ja. Yep. Nej. Du gör ju inte lite skada i alla fall. Jag gör inte så jävla mycket skada med den som jag trodde jag skulle göra. Det där är ju mycket skada. Joko bara fan vad ni nördar. Va? Joko bara hälsar att vi nördar som fan. Sikta på huvudet istället nu, Johnny. Han har inga armar ändå så.